Välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom parentes multiplikation. Vi har gjort egentligen innan, egentligen, till exempel x multiplicerat med x plus i. då har vi multiplicerat in den. Så har vi x upp till 2 plus i. Den har vi gjort. Men eh, den här är, vi har bara monom där utanför. Men eh, vad händer om vi har binom? Ja, kan, ni kanske undrar nu vad är det? Monom. Det är ju när vi pratar om monom, det är bara en term heter det. Så om vi har till exempel 3x, det är bara en term. Eh, x och till 2, det är bara en term. Men om vi säger binom, då har vi till exempel X plus Y, Så det är två termer, eller X upphöjt till 2 plus XY. Det är ju två termer. Trots att de är olika X och Y, det är fortfarande en term. Vi kan bara säga att det är termer när det är plus eller minus emellan. Om det är addition eller subtraktion emellan, då kan vi säga om termer. Okej, okay? om är ihåg i matte 1, och den här binom eller mer, till exempel polynom, polynom heter den, så har vi mer än en term egentligen. Den här är fortfarande polynom, men om jag skulle plus fem, det är tre, tre termer. Men då kan jag inte kalla den för binom, jag kan kalla det bara för polynom. Så har du mer än en term, det kallas den för polynom i okay, Vi ska härleda. Härleda, härleda. är parentes multiplikation, så till exempel det här är vår X då, och här är vår Y, och här är det 3, och det här är det ju okay. Så Om vi skulle titta på arean på, på den här nu då, så, så den här är för den här orangea som jag pekar nu, arean på den här är basen gånger höjden, basen är ju x, höjden är ju y. Och den här med gröna, ljusgröna, basen är ju 3 och höjden är ju y. Och den här oh, vad heter den då? vad Röd. Så Basen på den här är ju x, alltså här x ser ni det, och här är ju 3, här är ju y, och höjden är ju 2. Så vi har eh, gånger 2 och kan vi skriva som 2x. Och här har vi höjden här och vi har basen här som är 3. Här. Lika lång som den där 3 där uppe. Så har vi basen är ju 3, 2 är lika med 6 så orient på den här figuren som du ser är ju x i och därmed, 3 i och 2x och därmed, 6 allihopa nej, förlåt allihopa okej okay. så om jag skulle ändra allting den här och kopierar jag bara figuren, vänta lite, jag ska ändra bara. Så som ni ser nu, Så om den här säger jag att det är ju A och det här är ju B. Okej. Okay. Och det här är ju C. Där. Jag vill se. Ah. Det är inte det. det. här är B, men det gör. och den här är ju C och den här D. Okej. Okay. Så om vi skulle ta um, Arja på den här så har vi basen gånger höjden, eh, AB, och den här, BC, Arja på den här, eh, D här och vi har A här, så det är AD, och den här är ju här är ju C, så C, D. Så om vi, om vi, om vi skulle multiplicera den här, hela den här figuren, då har vi basen är ju A plus C, och höjden är ju B plus D. Och vi får AB plus eh, AD plus dc plus ct, den som vi fick. Hur gör de det? Hur kan vi göra det? Jo, vi kan inte rita figur hela tiden så jag ska visa nu hur man ska göra det. Den här a multiplicerar man till båda. Okay, så har vi ab plus ad och sen den här C multiplicerar man också till båda. R plus bc plus cd. Okay. Kanske är det är för komplicerat men vi ska titta på några exempel. Här är det nu. Vi ska multiplicera X med 3 och, och X så har vi 3X och sen addera med x upphöjt till 2. Alltså x gånger x är ju x upphöjt till 2. x gånger 3 är ju 3x. Okej. Okay? Och sen den 7 ska vi multiplicera in till båda också. Så addera med 7 gånger 3 är ju 21 addera med 7x. Vi kan förenkla den nu. Vi kan börja med den högsta eh, exponenten x upphöjt till 2 Sen den som är x, 10x, alltså 3 adderar med 7, där 10x adderar med 21. Okay. Vi fortsätter. Den här. Så vi har ju 3x, hela 3x multiplicerar vi med 5x och hela 3x vi multiplicerar också med 1. Så blir det så här. Jag skriver 3x multiplicerar med 5x jag skriver därför är det är lite mer komplicerat. Och sen har vi addera med 3x multiplicera med 1. Och sen den här 4 multiplicerar vi till båda också. Så har vi addera med 4 multiplicera med 5x addera med 4 multiplicera med 1. Nu kan vi räkna. Då har vi 15x upphöjt till upp 2 3x addera med 20x 4 gånger 5 20, är 20, addera med 4. Så kan vi förenkla den som vi kan. 3 addera med 20 är ju 23x addera med 4. Nu ska vi titta på nästa nu då, här igen. X, ska vi multiplicera till båda. har vi x multiplicera med x, då är det x upphöjt till två. Sen har vi 5 multiplicerat med x. Så har vi, nej, x multiplicerat med 3 Så där har vi med 3 nej, nu är det fel. x multiplicerar med negativ 3, så det blir 3x, och sen man ska vi multiplicera till båda också. Så har vi, att där vi adderar med 5x, och sen 5 multiplicerar med negativ 3, här är det negativ 15. Då har vi x upphöjt till 2, då har vi negativ 3x, att det där med 5x är det ju 2x, Positiv alltså, och sen har vi negativ 15. Jag tappade greppet lite där. Okay. Nästa. Här är det nu, vi tittar igen, samma som vi har gjort hittills, den, och sen den. Så har vi x multiplicerat med 4, då har vi 4x, Sen x multiplicerar med negativ x så har vi negativ x upphöjt till 2. Sen vi har den och den. Så har vi negativ 8 multiplicerar med 4 så har vi negativ 32. Och sen negativ 8 multiplicerar med negativ x så blir det positiv 8x. Vi ska göra ordning på den. X upphöjt till 2 kommer först, det är negativ. Sen vi har 4x plus 8x så har vi adderat med 12x det här med 32. Okej, okay. mer exempel här. så har vi 5x, vi multiplicerar till båda där. Okej, okay. nu ska vi titta. Så har vi 5x, Multiplicerar med 3x, jag skriver det därför att de är kanske svårare för er att Ina med. hänga med menade jag. Sen vi har äh, adderar med 5x multiplicerar med negativ 4 i Ser ni det? Så har vi 5x, vi har negativ 4 i sen adderar vi, äh, vi med negativ i, multiplicerar med 3x. Där, den här vi multiplicerar till båda också och sen adderar vi med negativ i. at negative fira e so so are we fem x going at 3X, so 5, 2, x 3 x to the femton x operator to 4 then we have fem x multiply negative fira e so are we negative shuugi x e so we have negative e multiply at 3 x so are we negative 3 xe sen vi har negativ i multiplicerar vi negativ 4 i så har vi positiv i upphöjt till 4 e upphöjt till 2, menade jag. Förkortar vi så har vi 15 x upphöjt till 2, så har vi negativ 23, inte 20, det är 23, vi har 20 där och sen vi har 3 där, 23 är 4 i upphöjt till 2. Okej, okay. ännu mer komplicerat. <laughs> Så vi har en monom, alltså bara en term här och sen vi har två termer där. Så vi har 4 i Sen vi har 4 gånger negativ 3 är negativ 12. Och sen vi har x i. den är klar. Sen minus Ser ni att ni har två parenteser där. Några elever eh, sätter in minus direkt där. Jag skulle inte göra det. Jag ska göra så att produkten på den här är tillsammans eller hör tillsammans i en och samma parentes. Så om jag skulle multiplicera den, så har jag 6x och den ghar negative told x e o then negative 3 o sen then adat positive fira i. okay o sen kan be for enkla for e fira e minus told x e subtrair me 6x adair me told x e Daarvoor we har negatief vir Så den här blir negativ därför att det är positivt från början. Och den här blir, här blir positiv därför att det är negativt från början. Och sen att där med 3 igen därför att det är negativ från början. Sen subtraherar vi med 4. Igen. Så ser ni att den här och den här blir noll. Och den här också och den här blir noll. Den som är kvar är negativ 6x och därmed 3. Ja. Även jag har gjort fel här. Se. Så, negativ 1 multiplicerat med 2 är inte negativ 3. Jag vet inte varför jag fick den. Där är negativ 2. Här också. Så. Jag ska ta bort allt den här. Där. Så, Så har jag negativ 1 plus 2 där. Så plus två där. Så vi har negativ 6x plus 2. Nu ska vi titta. Ni ska äh, göra, eller du ska göra, äh, uppgifterna 1079 till 1096 i sidan 22 till 25. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.